Ja, Kenneth Gustafsson i Gais har precis blivit lagmästare i jojo-testet. Beskriver du hur känns just nu? Ja, nej, det känns för bra. Men man tävlar ju mot sig själv. Jag brukar vara på detta, så jag visste att det skulle ligga högt på. Du hade 18-5-1 idag. Ja, just det. Vad innebär det? Ja, det innebär det. Man springer 2900 meter ungefär. Så det var bra. Vad är ditt rekord då? Det var därför jag skulle tappa lite på slutet. Men det är okej. Jag tror jag sprungit 3-1 någon gång, alltså på 19-5 eller 19-3 någonting. Men då var man väl tränad. Jonas Henriksson hälsar här via Twitter att Josef Karlsson, LB, har gått i mål med hela det här testet. På jojo? Ja. Tror du honom? Inte som det känns idag, så tror jag inte på honom. Men ja, det kanske är möjligt. Jag vet inte ens vad Max är, men det kanske är möjligt. Eller så bara överdriva lite. Ja. Ni får mötas i en mörk gränd en natt och köra jojo kanske. Ja, det brukar det. Vi får se, jag tror. Ja, man tävlar med sig själv faktiskt. Det spelar så stor roll. 17 oktober, derby mot Blåvitt. Tankar inför det? Nej, vi tänker inte så mycket på det nu. Utan det kommer man nog göra tills nog ändå. Så jag är inte sånt jättefokus på det nu. Men det är klart att det är ingen vanlig match. Så laddning och tändning kommer man att få automatiskt den här matchen.